ska vi ut på rövarstråt. Ja, vi ska ut och röva. Beröva vad vi kommer. Nu är den här skivan du har väntat på. Christer Pettersson väljer sina tuffaste favoriter. Det här är skivan du inte kan vara utan. Det här är en skiva du skulle kunna döda för. Bland låtarna dräparen har valt ut finns bland annat Breaking the Law med Judas Priest, The Number of the Beast med Iron Maiden, I Wanna Be Somebody med Wasp, I Shot the Sheriff med Bob Marley, Staten och Kapitalet med Ebba Grön. Den här skivan går inte att köpa i vanliga affärer. Du kan bara köpa den hos oss. Ringer du inom 10 minuter skickar vi även med den otroliga Mitsu-kniven. Den skär igenom allt. Trä, stekpannor, skor, ben och gamla fyllevänner. Missa inte det här tillfället. Christer Petterssons tuffaste favoriter.